Hej, jag heter Jakob Arvidsson och spelar i Hagunda IF och det är jag som ska presentera veckans lunchmeny. Men först skulle jag vilja slå ett slag för våran kampanj just nu, att vi säljer årskort för endast 299 kronor. Så kom och stötta oss i jakten på SSL. Veckans kött, måndag till onsdag, är ädelostbakade kyckling innerfiléer serverade med rostade rödbetor och rotfrukter. Och veckans vegetariska är chevrefyllda kikärtsbiffar serverade med rostade rödbetor och rotfrukter samt en härlig rödbetshummus. Och för den som vill gå på soppan så är det tomatsoppa som gäller med smak av vitlök och örter. Serveras med parmesankräm, krutonger samt hembakt bröd. Dagens rätt, måndag, italiensk bratwurst serveras med råstekt potatis, sriracha coleslaw samt senap och krossad lök. Som vanligt finns alltid en riklig salladsbar på buffén. Och för den som vill hitta formen inför säsongen så finns också veckans lunchkaka. Och det är en personlig favorit som gäller nu, äppelkakan. Vi ses på IF-arena.